Välkomna till dagens första, årets första, världens första Bull Open by Brushin CF. Och vi ska kora runner-ups. Först har vi... Fjärde plats! Fjärde plats! Vi har tredje plats. Varsågod! Grattis Janne! Fallen! Och så har vi delad första plats. Och då är det Torbjörn och Mats. Tjena Marcus! Vilken dag vi har haft! Jag vet, vi har varit en hel del folk här och bygden har varit och hjälpt till. Korvgrillen har varit igång. Korven smakade väldigt bra, nästan extra gott idag faktiskt. Ja, jag tror det. Det är blåst och rätt kallt. Ja. Men det är Young Boys, det är boendeföreningen, det är Brushins IF. Mm. Och hela bygden, så mycket folk. Vi är jättetacksamma för det. Det har varit en hel del folk här idag. Ja, ja. Vi har renoverat och håller på med klubbhuset, så det går framåt. Det går jättemycket framåt. Det syns ju också. Folk kan gå förbi här och ser man att det är nymålat i alla fall på 2-4 sidor. Ja, det blir riktigt bra. Och sen har vi fotbollsmatch bakom dig där som vi ser. Lite glid. Det är sista, det är säsongsavslutning i femman idag. Ja. Och inne har vi haft en 6 stycken matcher i hallen, spelat innebandy. Mm. Full aktivitet. Vi har haft första bolmästerskapet. Mm. Och sen har vi fått ihop, ja, hur många procent har vi fått ihop idag med bygget? Svårt att säga, men det går framåt. Framförallt ser man att det är med glädje alla som är här och har ett stort intresse i det, så det känns jättebra. Och boendeföreningen har varit här och hjälpt till också. Så det känns varmt i BIFs hjärta och i vi som håller på att jobba med och driver det framåt. Föreningsliv när det är som bäst. Ja, kan man väl säga. Stort tack för idag, Marcus. Stort tack. Ha det bra. Hej. Kamratskap, fair play och respekt. Ideal som får effekt. För passar du så passar jag. Häng med på högskol idag. Säg till alla era vänner. Ja, alla som ni känner. Att nu är det något som händer. Kom heja på Brushin. Nu blåser framgångsvind. Glädje är vår valör. Ja, allt vi kämpar för. En klubb där alla får vara med. Och där vi får utvecklas. Kom heja på Brushin. Hej heja på Brushin. Sådär ja, Anders, Joel, dags att summera en härlig fotbollssäsong. Ja,
annorlunda fotbollssäsong kan vi säga. Det blev väl inte riktigt vad vi hade tänkt oss, men vi tog det i mål. Vi var uppe och vände kan man säga i femman. Ja. Jätterolig, bra erfarenhet. Grabbarna vet vad det handlar om nu. Och ni också? Och vi också. Jag tycker från föreningens sida har ni, vill tacka, ni har gjort ett fantastiskt jobb. Ledare och hela laget. Tack så mycket. Och så grillar ni. Mångsidiga ledare. Nu så. Ses vi nästa säsong igen. Det gör vi. Ja, ha det bra. Ha det gott. Hej.